Zachary, vår älskade chefdirigent, unge man. Idag så firar du ju en av livets stora höjdpunkter. Och vi, alla Kungliga Filharmoniker, alla medarbetare här i konserthuset vill självklart vara med och säga grattis till dig. Vi hoppas du får en helt fantastisk dag. God mat, tårta och mängder av paket. Vi längtar efter det här i Stockholm och ser fram emot att träffa dig nästa vecka för att umgås under 4 veckor med konserter här i Stockholm men också på några av de mest legendariska musikscenerna runt om i Europa. Vi hoppas att du får en helt underbar dag. Kära vänner, nu sjunger vi! Ja må han leva, ja må han leva, ja må han leva ut i 100 år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i 100 år. Zachary, från oss alla till dig idag just, ett svenskt fyrfaldigt lever. Zachary, hej! Ja! Grattis, Zachary!